Kunskap kring vad gäller mat och dryck. Grunden är att all mat och dryck är halal, alltså tillåtet. Allah säger vilket betyder O människor, ät av det som är på jorden halal, tillåtet och gott. Så grunden är att all mat och dryck är tillåtet. Förutom det som det finns bevis för att det är förbjudet. Såsom det självdöda, blod, griskött samt alkohol och liknande. Och det som har nämnts i sharia som är förbjudet att äta. Bland dessa är allt som har bekräftats är skadligt för människan. För att Allah säger Wala takotulum fuzakum och döda inte er själva.

och har spridits i vår tid som människan måste undvika och akta sig ifrån är rökning. För att, det är från de för att det är från de onda sakerna samt att det innehåller många skador och leder till sjukdomar i kroppen som är kroniska och dödliga. Och Detta har bevisats med övertygelse i nutida medicinsk forskning. Och Det är även förbjudet att konsumera sömntabletter förutom om man, om man är i behov av det och läkaren har skrivit ut det till dig. Och detta för att det finns skador i att använda dessa tabletter.